Hej och välkomna till en bokrelease som biblioteket arrangerar. Och idag har vi Gunne med oss. Du får gärna presentera dig själv. Ja, jag heter Gunne Granqvist. Jag har jobbat på Högskolan Väst sedan 2002. Så det är snart 20 år nu. Och jag undervisar psykologi och ganska mycket undervisning i forskningsmetodik och statistik, men även en del andra psykologikurser. Mm. Trivs du med yrket? Ja, ja. Annars har du inte varit här i 20 år. Nej, det hade jag inte varit. Jag trivs. Det är roligt. Ibland är det mycket att göra, men det är roligt. Och nu har du lyckats att skriva en bok också? Ja, jag träffade en förläggare här på högskolan för drygt 2 år sedan. Då började vi prata lite grann om vad jag höll på med, och då berättade jag att jag har undervisat mycket i kvantitativ forskningsmetodik och statistik. Och så pratade vi om att jag eventuellt skulle skriva en bok om detta. Och, så jag skrev ett litet utkast på några sidor, eller några kapitel var det väl. Och de tyckte det var bra. Och sen fick jag då möjlighet att skriva den här boken. Och det är något jag har gjort på fritiden då. Så det tog 1,5 år ungefär. Vem riktar sig boken till? Det är studenter som då läser den allra första kursen i kvantitativ forskningsmetodik och statistik. Så tanken är att det ska vara en bok för nybörjarstudenter. Hur gör man för att skriva en bok? Hur gick du till väga? Ja, alltså, i och med att jag har undervisat så mycket kring detta med just metod och statistik, så har jag ju mycket färdigt liksom. Jag har mycket undervisningsmaterial och jag har jobbat mycket med det här, så jag har liksom hade mycket gratis när jag satt igång att skriva, för jag hade mycket i huvudet eller i PowerPoint. Så. Mm. Kan du berätta om bokens handling, bokens innehåll? Ja, så det handlar ju om det här att man då använder enkäter. Då har man frågor eller påståenden och så har man svarsalternativ. Och så översätter man svarsalternativen till siffror. Och sen räknar man på det hela. Och då kan man använda sig av statistik och matematik och formler och sådana saker. Och räkna ut om det finns samband mellan svaren och om det finns skillnader mellan grupper i hur de har svarat och så. Mm. Och det är en forskningsmetodik som är ganska vanlig, eller mycket vanlig, rättare sagt, inom psykologi om man ser det i ett större perspektiv. Och det större delen av forskningen inom psykologiämnet görs just med den typen av metodik. Mm. Samtidigt är det många studenter som tycker att det är ganska, ja, de har fått för sig att det är svårt. De har någon slags sifferfobi, vilket jag inte tycker de behöver ha. Men och jag har tänkt mycket på det när jag skrivit boken, att jag ska liksom avdramatisera. Ja, jag tänkte det kan vara bra att göra det. Ja, för det låter svårt när du berättar om det. Ja, det gör det. Och jag vet att många har fått för sig att det här kommer jag aldrig att klara. Och så, men jag har verkligen gjort mitt yttersta för att använda ett enkelt språk och inte krångla till det och försöka undvika formler så mycket som möjligt. Har du skrivit fler böcker? Nej, det har jag inte gjort. Jag har skrivit bokkapitel i 2 andra böcker, men det är inte någon hel bok så. Nej. Första gången. Det är ju en helt annorlunda. Ja, det är det. Mm. Det har varit mycket jobb, men det är roligt också. Man ser att det växer fram, liksom man får ihop något kapitel och känner att det här är ganska bra. Så det är väldigt, väldigt angenäm känsla. Mm. Och sen då när man har den färdiga. Ja, det är helt fantastiskt. Ja. Du pratade på att du har skrivit kapitler i böcker och så. Och du har även skrivit artiklar och konferensbidrag och så. Ja. Vad kan du säga skillnaden mot att skriva en bok? Stor skillnad kan jag tänka mig. Ja, alltså det är stor skillnad, för att det svåraste med boken har varit, som jag var inne på, att just hålla det hela enkelt och ha ett språk som inte är tillkrånglat och liksom att använda mycket exempel och förklara på ett lättbegripligt sätt. Och de ambitionerna behöver man inte alls ha när man skriver vetenskapliga artiklar, utan det ska man ju skriva på ett helt annat sätt. Och det ska vara väldigt kortfattat och man får gärna använda ett ganska svårt språk. Och så där. Det, liksom, det är helt olika uppgifter.
Har du fått några reaktioner på boken? Ja, några reaktioner. Vi har ju använt boken nu i våras på några kurser och de spontana reaktionerna jag fått från studenterna är positiva. Jag har fått reaktioner att de kommer fram efter föreläsningen och säger att de tycker boken är bra. Och så. Mm. Det är väldigt roligt att få sån. Och att det kan, att själva ämnet och det kan kännas lättare. Ja, kanske. Precis. Mm. Har du redan nu några nya bokidéer som du... Alltså det här är ju, som jag nämnde, en bok som är tänkt för nybörjare. Och det är klart att jag skulle kunna skriva en bok som liksom tar vid den här slutar. Då. Men jag vet inte, det är mycket jobb att skriva en bok också. Mm. Så att man får liksom tänka sig för det när man kör igång med det. Så man verkligen har den tiden och den energin att ge sig in i ett bokprojekt. Men det är roligt också samtidigt, så att jag får väl se. Mm. Och att det finns en efterfrågan, men det har väl kanske förlaget? Någon... Ja, det är ju en fråga som förlaget får ta ställning till, hur de bedömer det hela. Ja, tack så jättemycket Gunnar. Det var trevligt att få sitta och prata lite med dig. Tack för att jag fick komma hit. Ja. Mm. Hoppas ni tycker det var en trevlig stund och att ni vill se fortsatt bokreleaser med oss på biblioteket.